Julia nyss hemkommen från Algarve-samlingen med landslaget. Hur var den och hur var det att vara tillbaka i Blåvitt? Ja, men det var jätteskönt. Det var en solig och varm vecka med bra fotbollsträning. Så det känns som en bra start på året, men nu är jag taggad för Bayern. Ja, det här var du har nyss gjort ditt första pass. Hur dina första intryck av ditt nya lag? Ja, men det är superbra. Det känns som en jättehärlig grupp. Väldigt talangfulla spelare, så jag tror det här kan bli jättebra i år. Nej, men det är fint att komma tillbaka. Starta träningen. Och också fint att få träffa tjejerna igen. Så. Ja, och i laget finns det ju två nya norska ansikten. Hur är det att ha fått in dem? Nej, men det är kul. Jag pratar lite norsk också. Så det är två bra spelare, så ja, väldigt kul. Vad har du för bild av dem som spelare? Thea är en snabb och teknisk ytterback. Mens Sara en mer stark forward, stark i boxen. En annan som har kommit in här det senaste nyförvärvet är ju Maika Hamano. Det känns som att ni kanske kommer passa ganska bra med varann i offensiven med teknik och sådär, eller vad säger du? Ja, hon ser väldigt spännande ut. Väldigt teknisk. Så det kan bli bra att få till bra relationer där. Din inställning då när det vankas liksom försäsong, vilka tankar brukar du gå in med liksom allmänt? Jo, men nu har vi haft semester så man är väldigt taggad på att komma i form igen och jobba hårt. Så jag ser fram emot tuffa träningspass och komma in i laget och bli en del av Bayern. Matcherna drar igång nu till helgen. Hur ska det bli att liksom komma igång med det? Ja, men jättekul. Det är därför man spelar. Så det är gött att vi direkt har matcher så det inte bara blir massa hårda träningar. Nej, men det blir ju derby. Det är alltid kul. Så jag gläder mig. Det blir också väldigt kul att spela inför fansen igen. Så jag gläder mig till det. Har du några så här personliga målsättningar du har satt upp redan nu inför året? Nej, inte än. Men jag är väl såklart utvecklad med som spelare. Och ta en ny steg. Kör ni på den? Det var det där. Action. Ja, vi står här i katakomberna på Kanalplan. Lite. Bra mycket bra, mycket bra. Vad är det skitigaste du har sett? Det skitigaste jag sett var när jag sopade under de här faktiskt. Hur känns det nu att ha axlat ett så här stort ansvar som det här ändå är? Det känns väldigt ansvarsfyllt. Du känner dig vuxen? Nej, det kommer jag aldrig göra. Det kommer inte hända. Jag tror folk gärna vill veta lite mer om Ella Wilson. Ella Wilson, ung, lång målvakt, formbar. Har varit på college sist, innan dess har hon spelat elitettan fotboll. Raka rör, det gillar jag. I can actually move here. To give it a better angle to get away from the press. Only because I have one touch, I shouldn't be standing here. Just this, and then everybody goes. Thank you.